Ja, ett sådant nytt terminalen. Nu får vi att simulera en frafir. Kom vi. Vi får handla in. Det är nog så rumligt det hela. Så det här är ju att man checkar in. Ja, jag vill gärna checka in. Satsa att ladda bälte vi då. Får vi veta. Skit. Sådant. Bra ut. Okej. Här. Det tar vi. Hade vi tagit ett. Barbie. Åh, snurra bom. Så är det rätt. Faktiskt, jag glömde det allra viktigaste. Kom det gå vi hända in? Det är öra smart det. Tog som kvar tobak. Ja, men det är så nu. Är det tobak? Nå, det är så tax free så får jag hända in. Det har varit två gater, gate 2 och gate 1. Det tycker att det bägge kommer och framför så till det som tar smarta vi ner. Nu har vi pratat vi störan. Till lucka vi tar. Ja, tack för nu. Jag sa du ska nämna tre ting som är gå vi hästen terminalen och mot den gamla terminalen. Vad ska det vara? Det är plåset. Det är otroligt rymligt och gott plås. Och det är möjligheten för jag vet att det ser gå tjänste till de som skulle ha affär. Och så är det här handelsöch. Det är tre ting i allt är det som vi är otroligt tillfreds vid. Jag har faktiskt glömt jackan efter. Vi måste stäcka med alla rätt så. Tack för det. Ja, så tack. Det är värran. Sådan.